Politik. I vilken riktning ska alliansen gå? Ska man fälla regeringens budget eller inte? Det här, den nya budet som har kommit i den här frågan verkar komma ifrån Liberalernas partiledare Jan Björklund. Och nu läser jag från Dagens Industris hemsida som publicerade artikeln för några minuter sedan bara. Han öppnar nu för att fälla finansminister Magdalena Andersson och flera andra statsråd om regeringen inte drar tillbaka planerade skattehöjningar. Det här lär vi väl höra mer om så småningom. Alliansens fyra partier och företrädare från träffades idag för att prata om frågan som splittrar alliansen det här året före valet, nämligen budgetfrågan. Men några nya besked kom inte ut från mötet och efter det så var man noga med att tona ner de interna problemen. Vi hade precis som vanligt bra, positiva, framåtsyftande diskussioner och alliansen är fortsatt stark. Men ni kan inte komma överens om den viktigaste frågan egentligen, det vill säga regeringsfrågan. Vi kommer ju fortsätta den här dialogen och vi är ju överens allihopa att efter valet 2018 ska vi sitta tillsammans i en ny alliansregering. Vi resonerar i bra ton och är överens i grund och botten vad vi vill åstadkomma för Sverige. Och det är det allra viktigaste. Man får lätt intrycket av att alliansen är mer splittrad än någonsin. Vad säger du? Vi har olika metoder i den här frågan. Vi vill göra på lite olika sätt. Och jag tycker att vår metod är bättre faktiskt. Och nu är det trångt med politiska redaktörer och ledarskribenter här i studion. Göran Greider, fristående socialdemokratiska Dalademokraten. Mm. Alice Teodorescu, liberala Göteborgsposten. Och Reidar Karlsson, chefredaktör på centerpartistiska Norrtelje Tidning. Bra samtalston hör vi här, men ändå vårt förslag är lite bättre. Hur ska man tolka det här på stämningen inom alliansen? Nej, jag tror stämningen är förvirrad och en aning depressiv helt enkelt. Jag tror faktiskt att det är så. De hade en gång en vision, en skattesänkarvision som kunde löda ihop allihopa. Nu har de inte det längre och då har de det här problemet. Vad säger du, Alice? Nej, jag tror också att stämningen har varit bättre och problemet är att man inte kan enas om varken regeringsfrågan, budgeten eller migrationspolitiken. Håller du med? Nej, jag tror stämningen är, det är inte jättebra, men det är inga problem. De kommer komma överens. Mm. Kanske inte just nu i den här frågan, men de kommer komma överens till ett gemensamt barnmanifest. Det tror jag inte är något problem. Vi ska strax prata vidare och det som alltså är huvudfrågan, det är ju den att alliansen just nu hur man ska tackla regeringens budgetförslag. Olika partier har lagt fram olika idéer, inget som stöds av resten. Och alliansen framstår inte alls så eniga som de en gång har gjort. Partiledare har kommit och gått, men alliansen har bestått i 13 år. Men 13-åringen, alliansen, är inte lika lydig längre. De olika partierna funderar mycket över sin egen identitet och försöker på olika sätt visa att de är självständiga. I januari i år meddelar Anna Kinberg Batra att Moderaterna kan tänka sig att göra upp med Sverigedemokraterna i olika frågor. I och med det, om ni då får stöd av Sverigedemokraterna, kan ni ju fälla regeringen. Det stämmer. Och då måste vi diskutera med alliansen hur vi agerar i det läget. Beskedet går helt emot den tidigare partilinjen och helt emot de övriga allianskamraternas inställning. Ja, Centerpartiet kommer inte att inleda en process som kommer leda till en politisk cirkus och som ger Sverigedemokraterna och Jimmy Åkesson ett ökat inflytande i svensk politik. Och samtidigt som Kinberg Batra slagit fast att det är hon som leder alliansen har Liberalerna och Centerpartiet öppnat för uppgörelser med andra partier över blockgränsen. Nu i veckan meddelade så Centerpartiet en egen budgettaktik. De vill blockera enskilda delar av den rödgröna budgeten. Det vill inte Moderaterna och Kristdemokraterna som vill se en gemensam alliansbudget redan i höst. Liberalerna och Centerpartiet vill lägga fram egna budgetar och vänta med alliansbudget. Den 13 år gamla alliansen har problem med sin identitet just nu och med sin budgetstrategi. Mm, och ytterligare bud kom då alldeles nyss ifrån Jan Björklund som alltså kan tänka sig att fälla finansministern om de inte drar tillbaka vissa skatteförslag. Samspelt verkar inte vara. Du verkar ändå säga att de kommer komma överens. Göran Greider, vad tror du om den saken? Nej, alltså, jag tror att de har jätteproblem. Grundproblemet är egentligen det här att de måste någonstans välja. De måste fatta något
avgörande existentiellt beslut här. Ska vi stå för samhällsansvar eller för kaos, så att säga? Det är nästan det det handlar om, va? Alla de här förslagen, vare sig det är Centerpartiet som vill bryta ut eller Moderaterna, det där kommer att stöka till politiken, och jag tror att många väljare, även på den borgerliga kanten, tycker att de kommer att krångla till det hela politiken. Alldeles teoretiskt, bara om vi kopplar tillbaka till det som Jan Björklund går ut och säger, utan att vet alldeles för mycket, liberalledaren, kommer han fälla finansministern? Tror du? Kommer han vilja göra det? Nej, alltså det är väldigt märkligt att man kan tänka sig att dra ut saker ur budgeten och att eventuellt fälla med SD-stöd, men inte att lägga fram en gemensam budget som kräver SD-stöd. Så att det är ett hyckleri i det här, där man måste bestämma sig för vilken fot man ska stå på. Därför att väljarna har rätt att få veta om en röst på Liberalerna eller Centerpartiet är en röst på Stefan Löfven, som man utser till sin största kombatant i valrörelsen 2018. Men Reda Karlsson, du sa att de kommer komma överens. Vad kommer de komma överens om då? Vad kommer de landa i för beslut? Jag är inte säker på att de kommer komma överens nu om något budgetförslag. Men alltså jag håller inte alls med att man måste kunna lyfta ut saker ur en budget. Utan att man inte lägger fram en hel budget, då blir det ju regeringskris. Då kommer det in att falla. Men man måste kunna plocka ut saker ur budgeten. Tyckte du det också när sossarna gjorde det mot alliansen? Det gjorde Socialdemokraterna. Var det bra? Men det var väl inte jättebra, men det är inte så att det kommer att göra att det blir en regeringskris. Det blir inte regeringskris då, det blir inte regeringskris. Nej, men det innebär ju också att om man plockar ut saker i en budget, då betyder det att man räknar med Sverigedemokraternas stöd. Va? Och det får man ju ta konsekvenserna av i så fall, och det vill inte du göra det. Men räkna med Socialdemokraterna har ju genomfört till exempel någon Lavall-lagen hjälp, så Sverigedemokraternas stöd, de här... Alltså, gång på gång så gör man massa omröstningar där Sverigedemokraterna röstar med det ena eller andra. Kan man inte lägga en gemensam budget då? Därför att man då, alltså, om man lägger en gemensam budget och fälls, eller om regeringen fälls, då kommer det bli regeringskris. Och det kan bli när man lyfter ut saker ur budgeten också. Det kan det bli, men alltså, då kan ju Stefan göra regeringskris på vad som helst. Ja. Problemet här är att man måste agera i opposition som man skulle vilja att andra agerar när man själv satt i regeringsställning. Och det här är totalt oansvarigt. Det kommer alldeles för sent och man ger inte tydliga besked till väljarna. Varför är det okej att skapa lite kris, men inte mycket kris? Varför ska man agera med lite Sverigedemokrater, men inte mycket Sverigedemokrater? Var är principerna i det här? Men i så fall, kan du inte, om du inte får ta passivt stöd av Sverigedemokraterna överhuvudtaget, då kan du inte ha några omröstningar. Nej, men precis, då kan man ju ha passivt stöd av Sverigedemokraterna 2018 också, därför att regeringssituationen kommer se exakt likadant. Passivt stöd av Sverigedemokraterna har man i princip, hade man ju Reinfeldts regering. Ja. Alltså, men det är en helt annan sak, aktivt stöd av Sverigedemokraterna. Det är en helt annan sak. Fast vi vet ju inte om det är aktivt eller passivt om efterfrågan. Vad önskar du att de skulle komma ut och säga? Ja, detta enkla. Vi tar ansvar för samhällsstabiliteten helt enkelt. Då säger detta att vi kör på i grund och botten är det faktiskt det här med decemberöverenskommelsen. Vi kan byta ut det istället för att kalla det för dö, så kallar vi det för leva. Låt ej vansinnet avgöra eller någonting. Så vi ska tillbaka till dö. Alltså, jag tror att det i praktik, alltså det största blocket ska kunna bilda regering och lägga budgetar som går igenom riksdagen. Om vi inte kör på den principen så får vi kaos i det här landet. Och då får de ta ansvar för det. Och det gör de inte, för de håller på att trassla fram och tillbaka. Och problemet är ju att de ständigt utgår från det bästa scenariet, nämligen att alliansen får egen majoritet, vilket inte kommer att hända. Så det blir helt meningslöst att svara på journalisters frågor som att vi går fram enat. Därför att alla vet det. Det som är intressant är, vad händer om alliansen blir mindre än de rödgröna, men större med SD-stöd? Och det svarar inte Centern på. Men du verkar väldigt upprörd. Ja, jag är väldigt upprörd. Ja, det är ganska roligt i bråket. Det här speglar väl stämningen, tror jag, inom alliansen. Ja, nej, jag har ju svarat på just det. Ja, då har de sagt att då är vi beredda att fråga Socialdemokraterna om vi alltså betyder en röst på Annie Lööf en röst på Stefan Löfven. Har du Annie Lööfs... Jo. Nej, det är väl inte sant. Det är inte som att, Annie Lööf kommer bli statsminister med Stefan Löfvens stöd. Ska vi varför inte? Ja, vi tar en kaffe. Men då är det Stefan Löfvens problem. Och det är inte Lööfs problem. Nej, för det kommer inte hända och han kommer aldrig gå med på det. Men är det så här det låter inne på... Jag tror att det här är en bra återspegling av läget just nu. Det är totalt kaos på den kanten helt enkelt. Jag tror att det är så. I grunden är det väl så enkelt. Jag återvänder det här. Jag tror inte folk har fattat riktigt att alliansen hölls ihop av den här gemensamma skattesänkarfilosofin. Nu kan man inte hålla på med det längre. Det är inte heller sant. Jag tror att det är så. Du har det där spruckit och det spricker upp i konservativa och mer liberala skiftningar. Och det där är deras stora problem. Det finns ingen vision där längre helt enkelt. Och den stora problematiken är ju att för vänstern är det här
den våta drömmen. Därför att en splittring, en oenig allians, är en allians som inte längre utgör ett hot mot Socialdemokraternas maktinnehav. Så att ni vill ju inte ha en enighet där, för att den hotar er. Men jag säger så här, jag ser hellre en stark socialdemokrati och en stark socialdemokratisk regering än en splittrad allians som inte kommer överens i en enda fråga och där man också äventyrar Sveriges politiska läge. Håller du med om det? Alltså alliansen kommer att komma överens. Jag har inga problem. Det betyder att Centern kommer svika sina väljare. Det är enda sättet för alliansen att komma överens. Alltså på vilket sätt då? Precis på samma sätt som Miljöpartiet svek sina när man satte sig i en regering med Stefan Löfven som satt Sveriges migrationspolitik på EUs läkande. Centerpartiet har ju gått med på migrationsöverenskommelsen. Men det vill man backa ifrån. Man vill ju ta bort alla volymbegränsande åtgärder. Men Annie Lööf har ju sagt, och jag tycker det är en bra idé, att man utgår från den migrationsöverenskommelsen som finns och sen så gör man ut från den. Ja, din tolkning är liksom att Centern skulle driva i det absurda, vilket ju inte de har sagt. Nej, men det här är ju stor pedagogik för svenska folket. Ja, visst är det. Tror jag. Det demonstrerar väldigt väl. Nej, men jag tror att det har blivit helt enkelt dålig stämning och svår splittring och svårigheter att hantera det här. Och jag tror att det är så att Anna Kinberg Batra har begått det här oförlåtliga misstaget som hon kommer att få lida för resten av sitt politiska liv. Göran Geider och ni andra, det var ingen dålig stämning här i alla fall. Nej, tack så mycket alla tre för...